Szocialisták nevében Guteland asszonynak. Parancsoljon, 2 perc. Tack fru talman. Och jag vill tacka min kollega Max Andersson från den gröna gruppen som har lett förhandlingarna och resten av alla involverade kollegor. För det här är en historisk debatt och en historisk omröstning som kommer äga rum. Den här mannen skulle ha sovit, men han vill vara med och fira det här tillfället, tror jag. Hela 120 000 svenskar räknas som synskadade och 10 000 är blinda. I hela EU så är siffran 30 miljoner människor och globalt så rör det sig om 285 miljoner. Dessa har rätt till tillgänglighet och förtjänar att få ökade möjligheter till talböcker, punktskriftböcker eller syntolkningar på olika språk. Det är en förutsättning för demokratisk delaktighet och möjligheten till kulturell vara involverad och kunna ta del av den kulturella debatten och utbudet. Jag och min socialdemokratiska partigrupp är väldigt stolta över att vi äntligen har slutfört förhandlingarna för att införliva Marrakesh-fördraget i EU-rätten. För första gången i EUs historia harmoniseras nu undantag på upphovsrätten på EU-nivån för de som har stort behov av det. Det är inte en dag för tidigt. Att EU ratificerar Marrakesh-fördraget har länge varit oerhört viktigt, både för att blinda, synskadade och andra personer med läs- eller synsvårigheter ska kunna ges rätten att ta del av litteratur och syntolkning på olika språk. På grund av visst motstånd från vissa EU-länder så har vi under förhandlingarnas gång känt oro för hur förslaget skulle kunna urvattnas och inte ge tillräcklig tillgång till böcker för synskadade. Men överenskommelsen från den 13 september är dock i stort sett bra, vilket vi är väldigt glada för. Därför vill jag uppmana samtliga medlemsländer att verkligen se till att införliva nationella lagar på området så snart som möjligt så att böcker och e-böcker kan överföras till läsbar media för synskadade utan krångliga upphovsrättsliga avgifter. Fru talman, att Marrakesh-fördraget nu antas är en viktig reform för global jämlikhet. Jag vill också bara kort säga det, att i vissa länder så är det så lågt som 1% som har tillgång till böcker. Att vi nu godkänner det här medför ökad tillgänglighet i Afrika, i Sydamerika och i Sydostasien. Det är också oerhört viktigt. Tack.